Matte 2, uppgift 1392 då. Och då ska vi skriva de där linjerna, den linjen och den linjen i K-form. Alltså K-form är den här, den har du koll på nu. Y är lika med KX plus M, finns i din formelsamling. K står alltid framför X, det är siffran framför X. Och M är den som bara har en siffra. M betyder ju vart den skär Y-axeln, det vill säga startvärde. K är riktningskoefficient kan man också säga, men det är lutningen på linjen. Och då har vi först den här fina och då ska vi skriva den på den här formen. Och då vill vi bara y kvar på vänster sida om likhetstecknet. Och då vill vi ju ta bort plus 3x och det gör vi genom att lägga till minus 3x. Och då måste vi göra exakt likadant på höger sida om likhetstecknet här. Vad har vi kvar då? Jo, det där blir ju 0, så y plus 4 är lika med minus 3x på höger sida nu om likhetstecknet. Och men det är vi inte riktigt klara, vi vill ju ha bort plus 4 med och då får vi ta minus 4. Och det kan vi göra om vi gör exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Nu har vi skrivit en jättefint här, y är lika med minus 3x minus 4. Det vill säga m-värdet har vi här, det är minus 4. K-värdet är siffran framför x, det är alltså k är lika med minus 3. En linje som avtar eftersom det är negativt, hade det varit positivt så hade den vuxit hela tiden. Och nästa ska vi också skriva på den här fina formen som vi har. Så då har vi 2y plus 6x är lika med minus 8. Ja, då måste vi ha bara y kvar på vänster sida. Tar vi bort plus 6x genom att ta minus 6x så det där blir 0. Och då gör vi exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. 2y är lika med minus 6 minus 8 nu. Men vi måste få bort den där tvåan med. 2 gånger y står det ju. Och det får vi genom att dividera med 2 och det får vi göra. Så det där blir en etta. Men vi måste göra exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då får vi att y är lika med. 6 delat på 2 är ju en 3 och vi har minus framför så minus 3x. 8 delat på 2 är 4, minus 4. Och då har vi ett k-värde som är minus 3. Och vi har ett m-värde, alltså ett startvärde på minus 4. Så det här är faktiskt samma linje. De har samma k-värde och de har samma m-värde. Samma linje. Skriv nu av denna i din kollegieblock och sen gör du om den om en liten stund.